Han kommer vilja ta och luta hans kalasch. Men så är han redo att klicka till klacka honom. Klicka till klack. Kolla där, här kommer det. Nej men äntligen! Vadå? Vadå? De är nere på B-site nu också, jag har fått... Här kommer... Okay. En VH. Hallå. Kom hit. Hej, jag är Jakob. Yes! Det är helsakta. Ja. Det var han. Det var Kitt också. Det var det, det ramlade ner. Den dubbla ligger uppe då. Ninja deffar nu. De har många skott. Tror ni gick in i blå? Alltså, det är vad fint, i alltså. Helvete. Det är så jävla fint. Har vi... Fint, Jakob. Nej! Sätter han den? Ta lugnt, ta lugnt! Ja! Du har inte tagit slut på skotten. Ja! Nice! Jävla stupid! Graveyard! Uppe i graveyard. Bomben ligger balkong. Tar han mig bakifrån så får han göra det. Kniv, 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 kniv. Ja, nära. Nästan rätt. Nära. Jävlar, jag ska rusha när tiden tar slut. Alling, är du med? Vänster, vänster. Oj. Jag såg hela den där grejen, det var pinsamt. Men det var också väldigt roligt. Jag är glad att det hände. Lång. Båda lång. De defusar. Ja, det är så fint. Oh! Det är så jävla fint, va? Applåder. En av dem där. Men de jobbar mycket A, alltså. De är nära alla A nu. De är inne A. Plantar då. Plantar. Fan att de fick den. En headshot. Alltså jag har inget pit. Försvara ni mig. Badrum. Sist. Toaletten. Åh, oh, nice. One more shot. Den sista var inte min, alltså. Oh, det är så fint. Grim. Oh. Jättefint. Mamma! Är det ramp? Vi rör oss mot ramp. Kör nu. In. Okay. In. Akta helven. AVP. Kör. Ja, okej. Okay. Sight.
ta det försiktigt ner på hoppet nu. Jep mannen. Var det dörren på B? Det var det. Nu är vi så här igen. Det här gillar jag. Det här gillar jag. Jag vet inte att jag rullar om han går här. Det gör han inte. Han är inte så smart. Sant. Det var Molly. Jag vet. Nej. Underbart. Lätt. Ta hjälpan ut till det. Jag håller här, Carl. Det är lugnt. Vart är den andra lobby? Det var bara en. Nästa på lobby. Vad fan. T-tak. Subsilo. Granaten! Det är så jävla guld! Åh oh, nej, sista silo också. Jävlar vad jag såg det här och bara... Aj, oh my god! GRANEN! Vad är det? Nej! Fyra, sorry. Jag är en flash. Nej, nej, nej. Herregud. Han tar mig. Oh, jag tog honom. Carl? Vad i helvete var det där? Jag går monster. Bro. Ta honom på luften. Nära bank. Svårt. Hej. Hej, på dig. Trans. Bomb site. Trans. Trans död. Sista på site, tror jag. Inte säker. Nej. Lång lät som. Eller? Nej, jag ska. Lång. Minus 50. Nej, nice. Mycket bra Anka. Enkelt. Ja, jag ser ingen där. Jag ramp, jag går hem. Ah, UG! UG. Secret. Secret. Han går tillbaka. Två entries A. Sista är secret. Du behöver bomben. Hugo, spring in nu för fan. Vem tar bomben? High five. Vapnet. Wow, gubben. Kan så ska vara. Det är så fint! Ja. Det är nice, det är nice. Kort. Likat. Window. Window. Fuck! Ah, he's called. Alltså, what the fuck. Ingen ark. Sitt i smokat. Ja, sitt i smokat. Planta för mig. Nice. Vänta, vad plantar du? Utsida default. Ah, shit, det är ju shit. Bra för alla fruk. En nära B. Jag är med dig, Halleck. Jag tittar laddar. Idiot. Nice. Nice, what the fuck? Connector. Jag tittar connector. Nu tittar jag laddar. Okej, okay, nice. Jag stannar nere i ram. Oj, jävlar. Sandbags, sandbags. Okej, det var nog ingen bra idé. Sandbags. En kvar. Åh, nej. Farozonen där. Vart började den där? Men nej, de är inte jävla. Oj! Där var det folk. Har du inte den bästa smaken heller? Har vi bombkontroll? Mid. Jag har väldigt få HP än, men jag tänker att jag kanske går och hjälper dig i mid ändå. Åh, fuck, en jappa, han pushar. Jag är mid.
annars kommer det bara. Vi tror kvar nu. En nära balkong. Jag är second. Bommen droppar på. Nej, förlåt. Bakom, bakom. Bra det. Bakom dig. Vad fejkar du, tönt? Nej, alltså det är så jävla fint. Han tog det på egen dubb, ja. Ja. Nej, jag vann. Åh! Den här är helt ljuvlig. Han är uppe i minus 50. Där, här uppe? Nej, han är nog. Här uppe nere. Alltså, oh, du är så bäst. Ha inte där nere om du vill. Du kan bara nejda när han plantar. Peter Gide typ. Vad fan Molly också. Jag vet inte om han plantar den. Ja, gör det han. Det här är jävligt. Alltså, Vegard, grymt. Nej, fuck din AV alltså. Bara löp. Pika mig så du kan gå av med nu. Spring catwalk. Eller mitt. Är det A eller? En connector. Nice. After. Nej! Knock up. Det klickar fel! Troll. Trolltåpen. NEJ! Va? Vad gör du? Alltså. Vad fan? Nej, snälla! Eller? Hild, bara göm dig. Bara göm dig. Vad händer? Varför vinner du den? Jag har aldrig sett någon klutcha så fult alltså. Nej. Så fult och fint samtidigt.